allesammans och välkomna tillbaka till en ny vlogg. Oj gud vad min brun utan sol såg hemskt ut. Tur att inte ni ser det, hoppas jag. I den här videon så ska vi åka till Tun, så vi ska hämta upp Alice. Ja, Tun är typ som ett shoppingställe, billigare shoppingställe. Shopping. Jag har på mig det här i alla fall idag. Converse, inviger Converse, jag har inte använt Converse år. Köper det. Lånar Emils hoodie. Och så har jag min skinnjacka. Och sådär. Vi ska väl åka nu då. Så vi hörs snart igen. Jag måste köra bil. Jag vet inte ens vilken sida tanklocket sitter på, så jag åkte på fel sida. Man bara, yeah. Det är ju som den här videon när man sätter en tjej såhär, drar slangen runt hela bilen. Ja, ni som vet, ni vet. Här är Alice. Vill du ta över lite idag? Jaha, jag tror med bilen hemma. Malle, nu kör vi hög musik va? Sen kanske. Varför inte? Riding on a horse, yeah. Varför skulle du inte kunna? Så nu får Emil styra det där. Det är så jävla. Jag hatar att köra bil. Punkt 1, hejdå! Jag är här med mitt gang. Akta Jossan. Men Jossan! Är det det enda ordet du kan säga? Hon har sagt det hela vägen. Ja, för att du kör. Ja, mycket folk. Jävligt mycket folk. Här är Tunis i alla fall. Ja, mitt ute ingenstans. Annie skäms att jag vloggar. Åh, för fan, det luktar hamburgare. Nej, det luktar våfflor väl? Nej, hamburgare. Här köpte jag alla mina favorittofsar förra gången. Är du? Men jag ska kolla om de har brynfärg. Det vill jag ha. Vet du om de har det? Mm. Oh, de där är fina. Ja, men jag vet. Jag älskar mamma. De är fina. Oh, här har de brun färg. Jag behöver det. Vill du ha men jag vill inte köpa svart. Nej, men det finns ett brun svart. Brun? Det är bra. Är det här snabb färg? Ja, 3 minuter. Yes. Okay. Det behöver jag. Då delar vi upp, då har du den korgen, jag har den. Det här är alltid bra. Vill du ha mig ändå så här? Det är väl bra att typ, jag fyller. Nej, det, man har ju redan. Ja, det är sant. Emil har köpt en deodorant. Bra, han luktar skit. Skoja. Oh, de här var ju fina. Pink marshmallow, lät inte det jättegott? Jo, det lät väldigt gott. Den var gullig. Den var fin. Och bara ha med sig. De är jättefin. Varför är det så ett sån här hundra svar? Varför är det så dyrt med det så här? Det är värt. De här var ju asfina. De här var jag. De är fina, vad tycker du de är fina? Tycker du det? Att de är fina? Hallå? Svara. Hon skriver bara om massa saker killar. Jag vill ha träningskläder. Oh, de här ser jag. De här vill jag ha. Den var fin träningsjacka. 199. Fan. Han ser på min storlek. Sen här, bara typ. Jag vill inte gjorda. Kolla, hur snygg är jag? Nu får du ta bort ljudet. Älskar. Ta emot. Jag skulle vara ljus rosa där. Ja, det var fint. Jag vet. Försökte skrämma henne. Det gick inte. Ja. Men, ge dig. Nu skriver alla till mig att han skriver till alla. Vad är det som har hänt precis? Det är någon kändis som har skrivit till Alice. Men sluta. Och vad skrev han, kändisen? Ja, han skrev ju alltså sen. Men tänk om han ser. Nej. Han bara... för jag bara, skönt med lov. Han bara, aha, oj, så du går fortfarande i skolan. Eller han bara, går du fortfarande i skolan? Jag svarar, haha, ja. Still! Och den här kändisen vet ni alla om, så att... Det här ska jag som clickbait. Aldrig skriver med kändis. Nej, det är ju så. Det kan inte vara, för då kommer han. Aj! Aj! Eller?
Nej, men jag har kul. Fett kul. Har du kul? Nej, det har du inte. Verkligen inte. Vad är din outfit ifrån? Berätta. Bershka. Nej, någon ska vara affär i... Ja, jag vet inte. Chiquelle. Boho. Boho. Vi ska snart göra till samarbete med Boho. Jag är fett taggad. So keep it up. Keep your eyes up. Yeah. Vad är det du köpt för något? Popcorn. Popcorn. Åh, vänta. Ska du styra fest? Jag vill ha... Det är så kul ut. Eller hur? Oh my god. Jag vill ha den där. Vad är det där? Drickhållare. Fint. Vad har du köpt? Karl. Men gud. Vad har du köpt då? Godis. Men gud. Godis och strumpor. Nej. Ska inte gå och äta barngodis här? Gott. Gott. Här jobbar tre. Nu hamnar vi på nå... Vart då? Men det är ras på grillen. Ras på grillen. Vi delar på en sallad. För att vi ska äta mat snart. Gott, eller hur? Jag älskar en mycket salt. Nej men gud, det här kan jag inte ta med. Trött. Nej men gud. Tjenare! Tjenare! Sluta. Jag har sagt annat att han inte ska ha de brillorna. Men vad tror ni han gör? Jo, han sätter på sig dem ändå. Yes. Vad sa du? Ska jag köpa en? För hur mycket? 2,5. Jag vill verkligen ha en väst. 5,000. Solen steker. Tänder. Va? Jag sitter såhär. Sitter här på balkongen, dricker lite drinkar, yes. Solen steker. Fan vad nice ändå. Kolla, man kan sitta i t-shirt. Ja, det är fan gött det. Sjukt nice. Ja, äter lite såna dime bites, de var faktiskt jävligt goda. Dricker vi drinkar verkligen? Ja, det man kan väl låtsas. Ja, det var verkligen att hej. Vi kan låtsas. De är fina i alla fall. De är fina, exakt. Nu är jag på att laga lite mat här. Eller lagar och lagar. Jag håller på att göra burgers. Och ska prova... Jag ska visa. Det är en ny vegetarisk burger som jag har hört om. Denna. Juicy. Yeah. Så den ska bli kul att testa. Så har vi tillbehör här. Och sen tryffeldippen så också. Sen bästa brödet. Det här från Max. Älskar. Men nu vill jag ha lite vin, känner jag. Alltså fan, så fort solen kommer fram. Det är farligt nu när den här tiden på året. För att man kommer ju vilja dricka väldigt mycket alkohol. Gud, vad jag såg fläckig ut i pannan. Och det... Ja. Finbrun utan sol, säger jag bara. Nej, nu ska jag ta tag i matlagningen. Puss! Gud, det är fantastiskt att det är ljust ute fortfarande. Kolla på den där etiketten. Fin. Hur fin är inte den? Jag glömde faktiskt att prata om hamburgaren som jag åt. Och den var faktiskt riktigt, riktigt god. Så den tipsar jag verkligen om. Men jag glömde såklart att filma när jag hade gjort klart all mat. Nu sitter vi här. Jag dricker en liten kaffedrink. Som Emil har gjort. Och inviger vår söta lilla balkong. Kolla vad fint så har blivit. Snart kör jag i alla fall. Det är en växt. En växt än så länge, men det kommer nog. En matta och lite sånt. Ja. Men det kommer mer sen. Det kommer mer sen. Men här kommer man nog sitta en hel del. Jag menar, kolla nu bara himlen där. Jättefint. Så mysigt så. Och det är, alltså, det är inte så kallt. Alltså, nu... Jag sitter i t-shirt. Ja, så att det är ändå nice. Jag tänkte i alla fall avsluta vloggen här och nu. Hoppas att ni tyckte om vloggen och gör lite like och lämna en liten kommentar. Så blir jag superglad. Annars hörs vi i nästa video. Och ge lite videoförslag så blir jag superglad. Puss och kram. I love you.